Jag tror också att vad gäller ridning och träning och jobba med djur lär också som människa. Därför att det är så himla lätt. Många ställer sådana stora krav på sig idag. Alltså i skolan, man ska vara duktig och man ska vara smal och man ska vara snygg och allt på olika sätt. Och då, istället för att jobba på det som man är bra på, så har man väldigt lätt att ta fram, ja, det där var inget bra och det där är inget bra. Men med ridningen får vi hela tiden jobba med de sakerna som gör att hästarna, vi gör så att hästarna kan göra rätt och då utvecklas de. Och där tror jag att vi fortfarande har en stor utmaning att flytta över det till en själv. Du kan göra en bana runt på 10 hinder så gör du den perfekt. Så det är ett hinder som är lite grann. Det var kanske inte 100 perfekt då. Då blir det fokus på det som inte var bra. Istället för tvärtom, fokusera på det som var bra. För det enda du har glädje av att ta med dig, det är ju det som förstärker det som du gör rätt. För då kan du göra det ännu bättre och ännu bättre. Och det är ju någonting i dagens träning som vi håller på med djuren. Så att det är ju inga bestraffningar. Men förr i tiden så användes det ganska hårda metoder. Idag är det ju liksom, du verkligen bygger upp en relation med din häst. Och får din häst med dig. Och visst, du måste vara tydlig och vara ledare till hästen. Men du jobbar ändå på de fördelar. Så att när hästen gör rätt berömmer du det. Du bestraffar inte den gör fel, för det förstår den inte. Och det här är någonting som jag tror att kunde vi mer använda det mot oss själva istället för att leta felen. För letar man fel så hittar man inget annat än fel. Visst, man måste vara kritisk, absolut. Men min erfarenhet är att ju mer jag kan jobba på det jag är bra och förstärka det jag är bra. Och kan jag ta med mig det runt om, då kan jag bli hur bra som helst.